Det är ett problem när länder inte har den rätta bilden av Sverige. Så säger utrikesminister Ann Linde. Och ja, den rätta bilden, det beror naturligtvis på perspektivet. Är det så att man har förmedlat den felaktiga bilden? Ja, då är det väl kanske lite tråkigt när omvärlden upptäcker att så är fallet. Då är det klart att då är det inte så roligt. Då blir det problem. Och där står vi nu. Det är fredagen den 22 maj och det är dags för Fredagsmys. Yeah! Turen Nermans Efterbok och Kungliga Biblioteket handlar om 1940-årsmän. Och det bör man kanske påminna om. Det står en hel del intressanta saker sett ur dagens perspektiv när verkligheten tränger sig på. Vi kan konstatera att den moraliska resningen inom Rosenbads väggar den har förmodligen inte förändrats särskilt mycket. Och i det här häftet så finns det några rader som är värda att lägga på minnet. Det handlar om dessa trevliga herrar som, citat, som disponerade över vårt folk och dess framtid utan att folket blev tillfrågat eller upplyst om sanningen. Och som sagt, det här känns väl kanske igen. Och Publicistklubbens ordförande Ivar Överström, han sa så här i en politisk debatt 1940 i andra kammaren. Han uttryckte det här väldigt eh, träffande angående dåtidens prostitueringsbrigader, de här som här, håller på. Anders Lindberg och Wolfgang Hansson i vår tid då. Och eh, Det är ju märkligt att det är faktiskt direkt översättbart, eller översättningsbart. Vi tidningsfolk vill ju inte undandra oss skyldigheten att giva regeringen absolut erfodliga medel att skydda legitima och statsvårdande intressen. Ja, här i valutaregimen här är ju indoktrineringen vad den är och det är ju uppenbart. Vi har vår heliga trefaldighet och den består, sanna mina ord, inte av någonting annat än ett Stockholmssyndrom och en Stockholmsskola och en Stockholmsbyråkrati sedan ett antal hundra år tillbaka gällande det senaste. Och... Eh, det märker ju människor nu att det här håller på att bli fullständigt ja, urspårat. Det är, som vi har sagt, 10 miljoner gånger så att det svenska folket är faktiskt dömt att upptäcka att dess välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare. Torsten Nothin, sist i sina memoarer från 1955. Det är inte så att det här är nyheter och hur mycket man än försöker förneka att det är på det här viset så hjälper det inte det. Verkligheten är vad den är och ja, det kommer inte att bli någonting annat än vad det måste bli heller. Vi har en massa saker i vår historia som kommer att komma tillbaka och ramla ner på oss i skallen. Och är det så att inte vi själva tar tag i den här delen Ja, då kommer det med all säkerhet att bli så att omvärlden kommer att upplysa oss om det här. Och det är lika bra att vi så att säga tar vår egen last på ryggen och börjar bära. Det är inget annat. Vi har varit lata, försumliga, oaktsamma och så vidare. Och då kan vi säga först som sist att det är många människor, många menar jag verkligen, som hör av så vad ska vi, vi måste ju ha hopp och sådana här grejer. Och visst, vi har jättebra tillfälle att utvecklas. Vi har aldrig haft så stort tillfälle att utvecklas. Utvecklingspotentialen är närmast obegränsad för den svenska befolkningen just nu. Och det är faktiskt inte ens bara för att vara syrlig och sarkastisk jag säger så, utan det är verkligen på det viset. Det är en enorm potential framåt nu och det ska vi väl kanske vara tacksamma för. Det här. I läget som vi befinner oss i nu, det är naturligtvis någonting som omfattar hela samhället. Vi märker hur politiker, Investor och alla de här krafterna, de drar på allt vad de har nu i en och samma riktning. Och det är ingenting, den riktningen är ingenting som gynnar befolkningen. Och det är dags att förstå det nu. Det kommer inte att komma hjälp från de här människorna som vi upplever att vi har röstat på för att de ska göra det ena eller andra. Det finns inte på en karta. Alltså, det är överhuvudtaget inte aktuellt. Historiens vingslag går igen i omvärlden. Man börjar ta upp andra kartor, till exempel nu i, andra, i utländska medier och man har till och med kommit på att roten till det onda finns i Mellanöstern då till exempel och då menar man i det här fallet Sykes-Picot-avtalet och de linjer och gränsdragningar som gjordes i samband med det här för att kunna skapa konfliktzoner och hålla Mellanöstern splittrat och utsatt för konflikter hela tiden. Och det i sin tur då för att kunna exploatera det här med en så liten ekonomisk insats som möjligt. Det är gammal taktik och strategi och ingenting annat. Vi kommer ju naturligtvis att kunna konstatera här att det här coronahistorien som betyder krona på spanska och så vidare. Det finns mycket som pekar hem på Sverige i det här och det blir allt mera och det märks nu på den så att säga, politik som förs i omvärlden. Den som grundar sig på att de andra länderna har en felaktig uppfattning om Sverige. Men där ska man väl ha jävligt klart för sig i vart fall att ja, det här gänget som var i farten då, eller har varit i farten under förra århundradet här i Sverige, de har ju gjort det här med syften, ett syfte naturligtvis. Det här är ingen slump, alltså den här folkbildningen och utbildningen som vi har haft i det här landet, den har naturligtvis inte tillkommit av en slump och den är inte utformad slumpmässigt heller. Den är utformad med ett syfte och det syftet är att skapa den produkt som den svenska befolkningen utgör idag. Det har varit syftet, det är inget annat. Det är inte så att de här försämringarna som vi har kunnat konstatera i skolväsendet hela tiden, år efter år efter år, med olika pisa och annat, att det är någonting annat än avsiktligt ordnat. Det är helt självklart att det är på så vis. Annars hade man bara kunnat backa tillbaka ett steg hela tiden då. För att hade det åtminstone inte blivit sämre. Men nu är det ju en, ja, en sluttande kurva hela tiden. Och eh, det här är ju naturligtvis dråpligt. När, när vi kan läsa i Svenska Dagbladet att Wallenberg får hämta teknisk utrustning i Kina. Alltså Det är rena skademinimeringsfasoner man håller på med nu. Man vet att man är tagen för bar gärning så det räcker och blir över. Och det här kommer rulla in över. När Donald Trump börjar att prata om att Henry Ford, han hade fina blodslinjer. Då ska man ha riktigt klart för sig att Henry Ford, han fick utmärkelser av Adolf Hitler. Ja, men det var det fler som fick, faktiskt. Det fick Mannerheim också, Finlands idol. Han fick också massa utmärkelser. Och en till faktiskt. Det fanns en herr Wallenberg som också fick det. Det var väl praktiskt. Och möjligen är det väl så att historiens vingslag kommer att komma igen i den delen. Eller rättare sagt, det kommer att komma igen. Helt bombis. Därför att Wallenberg till exempel och Investor då på den tiden, de låg alltså bakom och finansierade uppbyggnaden och framväxten av Ja, Tredje riket då. Och sen ska man väl bara liksom, det är jättekonstigt här att det, det är helt uppenbart att en, den här Felix Sommare till exempel, nationalekonom och diplomat, han sa då att tre stycken, sa 31 då, att tre stycken saker måste inträffa i, i det här då att först måste då, ja, guldet, eller så pundet låtsas från guldet och sen måste det tyska banksystemet, ja, renoveras eller göras om då så att säga. Och eh, sen måste Ivar Krygers, eh, ti, eller imperium det måste försvinna. Då kunde världsekonomin återhämtas, det var ju depression där då. Och eh, det här med pundet det gick ju ganska snabbt efter att han hade sagt det där så blev det ju så. och Så blev det även med renoveringen eller ombyggnaden av det tyska banksystemet. Men vem var det som var ansvarig för? Det här då, det var Alma Schacht såklart men vem var det som var säga, ja säga uppfinnaren bakom det här då? Hur det skulle gå till? Ja, han hette faktiskt Wallenberg. Han hette Marcus Wallenberg. Det var bara så. Och eh, vidare då så skulle ju eller imperium då haverera och det gjorde det alltså 12 mars 1932. Och där var de grejerna uppfyllda. Sen så fanns ju det här banksystemet kvar i Tyskland över hela framväxten och fram till andra världskriget och genom andra världskriget. Det fanns inget annat. Det var det som var. Och sen så kommer naturligtvis Bretton Woods och då inför man New World Order då. Och i princip 47 eller 46-47 då. Och där fanns det alltså nationalekonomer inblandade då. Och ja, det är samma gamla liga. De har fått sin, de här nationalekonomerna. De är en stor del av det här. Det, till, så att säga, det bygger på någonting som heter Stockholmsskolan. Det är också ekonomer. I botten på den fanns en gubbe som heter Kassel, han hade ett antal doktorander och om man då tittar på den här Gustav Kassel och bara googlar honom så ser ni, här hittar ni en hel del fina människor som har haft en hel del påverkan på svensk politik skulle man kunna säga. Det är, och lustigt nog så har de väldigt starka kopplingar till Handelshögskolan också, det är inte alls bjåkigt det där. Och, men det är ingen slump, eller det vill säga det, det är inte riggat eller någonting utan det är en ren det är bara en ren slump alltihopa. Det bara har blivit så. Det är ingen som har haft en planerande tanke med strategi, strategiskt planerad tanke överhuvudtaget med det här. Inte alls. Alltså man får vara jävligt naiv om man inte tror att det där är planerat. Det är alltså, man får vara sjukligt naiv helt enkelt. Och tyvärr är det väl lite så att när vi kommer framåt i tider nu så kommer vi att bli varse att det är dags för självbildsrevision. Va? Och eh, som sagt, Stockholmsbyråkraten, Stockholmsskolan och Stockholmssyndromet, men den svenska befolkningen är inte grundlurad, upplever den själv. Men god dag jävla yxskaft alltså. Det får vara liksom lite slut på det här nu. Och då är det ju som sagt inte, det saknas inte uppgifter och, och så att säga information om hur det har förevarit det här med censuren och vad, så att säga, ja, staten och, och kapitalet har ägnat sig åt. Alltså det, det finns ju mycket uppgifter som helst på det. Alltså vad, vad Lenin har gjort här och det, alltså, det här är ju naturligtvis den alltså, svenska insyltningen i ryska revolutionen. Den är inte exakt obetydlig alltså. Inte alls. Men, men det här är ju liksom, nej, vi har ju fått lära oss då att vi är ju då någon form av humanitär stormakt och ett intellektuellt föredöme eller vad man ska säga. Och nu har det gått så långt då så nu förstår ju då mediehororna att det här kommer ju att spricka big time. Och då börjar man till och med i Svenska Dagbladet, ja, den svenska överlägsenheten skriver man en artikel om då talar om då hur Ja, det här är kanske inte så bra liksom. Sådär. Men helvete alltså. Menar Kärling, även som har skrivit artikeln på allvar att vi ska tro att utvecklingen av den svenska befolkningens mentala disposition, att den inte är uppsåtligt skapad? Jag menar, det fanns så här socialpsykologiska ingenjörer då, eller sociala ingenjörer redan på 30-talet. Gunnar Alva Myrdal. Och Gunnar Myrdal till exempel. Ja, men han var väl inte särskilt långt ifrån den här Gustav Kassel. det kan man väl inte påstå. Det behövs en sökning på Gustav Kassel. så hittar man honom. Och så vidare, men det sitter inte ihop. Det är visserligen samma gubbar, de har samma namn, de har befunnit sig på samma platser, men det är inte de. Det är några andra som vi inte kan se. Ja, för det måste vara någon annan, för det där kan det ju inte vara, för då hade ju någon sagt någonting. Nej, någon hade inte sagt någonting. Varför är det så då? Därför att den svenska befolkningen den är rädd om sin egen plånbok. Den tror att den själv kan klara sig. På allvar så tror den det. Sen om alla andra dör så skiter den i det. Det är lite så. Det är ingen snygg mental disposition. Och det kan man förstå att omvärlden tar avstånd nu. För det här är ju som liksom sagt, det här är ju inga nyheter. De har ju sett det här alltså i hundra år. Och vi är stolta över att inte har varit i krig på 200 år. Det lustiga är lustigt att alla andra har varit i krig och vi har tjänat pengar på de krigen. Och inte vi då som befolkning, utan företrädesvis Investor det senaste århundradet i vart fall. Och det är ju mycket märkligt att det här inte går att få in i skallen på folk bättre än vad vi gör just nu. Fast nu ska jag också säga igen, om det finns något jag gläds över? Ja, det finns något jag gläds över och som vi alla borde glädjas, glädjas över, det är hur snabbt det här sprider sig nu. Det här går jättesnabbt och det tar verkligen fart. Det är väldigt, väldigt många människor som hör av sig och ja, väldigt många människor vill ju ha ett hopp då. Och hoppet, det har vi i oss själva. Det är, så. Det är vår tro på oss själva, att vi klarar av att utveckla oss själva. För samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Och det behövs ingen majoritet av befolkningen. Det, ja, det fanns en gammal gubbe som hette Pareto och han gjorde en massa olika så här, teorier om olika saker. En av teorierna han gjorde, det var ju den här med Pareto-optimum, att ingen kan få det bättre utan att någon annan får det sämre. Var det så att säga, Ja, säga. Där ligger ett optimum till exempel, ett fördelningsoptimum kan man säga. Men, och, och så finns det an, en annan grej han gjorde, det var det här med Paradigmskiften, alltså när det blir stora förändringar i samhället, när, så att säga, i, i vilka brytpunkter eller vilken brytpunkt. Och, och då kan man, brukar man säga så här, då, att det finns, först så är det 3 av befolkningen då, som så att säga, måste begripa tillräckligt mycket. När de här 3 procenten har blivit, då, då, då kommer det accelerera eh, ja, betydligt då, den här utvecklingen. Och, och sen kommer det bli bli 17 till då. Och De här 3 plus 17 det blir 20 procent och de här 20 procenten kommer bara dra med sig de här resterande 80 procenten. De, de kommer göra som de som så att säga, ligger på mer säger för det verkar vara den bättre lösningen. Och så har alla paradigmskiften varit då. Och nu när det gäller det här paradigmskiftet så handlar det då om att informationsrörligheten har blivit sån att Informationen rör sig på vertikalplanet, vi klarar av att informera varandra. Genom att sitta då liksom framför en bokhylla och prata in i en kamera. Och, och det här kan sprida sig väldigt stort och snabbt. Och Det är som sagt det vi är tacksamma för att ni hjälper till med på alla sätt och vis. Och Det här innebär ju att det, det är liksom inte en jätte uppgift. Det är inte så svårt. För jag menar, vi får ju jättestor hjälp av omvärlden nu. När Donald Trump står och svamlar och, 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 liksom, och om eh, Henry Ford och hans eh, ja, olika utmärkelser av Hitler. och sådär, Han säger ju blodslinjer för att det gallfeber. De hugger ju direkt då, liksom de som vet det där. Ja, och, och tycker att han är ju värsta nazisten. Ja, han lämnar inte ens tillbaka sina kors. Liksom. Och, och, fast han var tillsagd att göra det då, av amerikanska regeringen. Men det gjorde han inte. Och, och, och sen sitter ju där ihop, men då ska man veta också, så att det amerikanska IG Farmen där Henry Ford och hans företag ingick. Och det ska man också veta då att Henry Ford byggde alltså, det industrialiserade Sovjetunionen, det var Fords fabriker det här handlade om. Så att det fanns ABB kvar och det fanns Ericsson kvar, mer eller mindre dolt i det här. Med det här med vår man i Moskva och de här grejerna. Det, det är liksom inte jätteanmärkningsvärt om man känner till lite av omgivningen i det här, de omgivande förloppen hela tiden. Det är hela tiden det, det gäller att kunna se det här ur fler, fler parallella förlopp över sekvensernas alltså utveckling då. För att man ska kunna bedöma, alltså korstabulera vad var det som hände här och varför blev det så? Hänger det här ihop med de andra grejerna då? Och lite av det där är det vi måste så att säga, implementera i våra medmänniskor lite mer än vad som har varit fallet. Det kan man ju säga att när då statsrådet Bagge Holmberg och professorn i riktig svenska, Verlander. När de höll på som värst och införde Tyska skolan 1944 med Fyrer ed Då gick det jävlar inte ut på att ha eller skapa en självständig och fritt tänkande individ. Glöm det! Det gick det inte alls ut på. Det får man vara helt slö i skallen om man tror. Så var det inte. Nej, utan det gick naturligtvis det gick ut på att skapa biologiska robotar redan då. Mer eller mindre. Och eh, när man då i det här läget börjar försvara då och säga då liksom att ja, vi kanske har en liten skev självbild. De kan dra åt helvete. Det har de vetat hela tiden. Det här är inte tillkommet av någon slump. Glöm det. Men alla, har de missat det allihopa menar de? Eller? Det var, nyss var det ju så jävla bra. Och nu är det inte så bra. Nej, det är verkligen inget bra. Men kom inte och gnäll för det är de som skulle ha sagt något. Det är de som har varit journalister. Det är de som har varit tidningar. Det är de som ska vara den tredje statsmakten i det här. I den här, för vår del då, den här löjeväckande folksuveränitetsprincipen. Det är ju som ett jävla skämt när det är ekonomin som styr politiken. Det är ju bara billigt. Ja, och det är klart de lägger social ingenjörskonst på det här och är dumma i huvudet annars. Är de egennyttiga så är de egennyttiga. Och att de är egennyttiga det syns på att de inte har sagt något. Eller vill de möjligtvis göra gällande att de bara har varit dumma i huvudet. Fine, men säg det då i så fall. Då får man väl säga, nej, men jag har varit så jävla dum i huvudet så jag har inte fattat någonting alls av allt det här på hela tiden. Ja, och då är jag ju inte särskilt dämplig att hålla på med det jag gör. Det jag håller jag med om, så nu slutar jag, hej då. Det kan man väl möjligtvis... Ja. Och, och, men det blir inte mycket till förlåtelse av det ändå. Då. Och, och olämpligheten den är ju så att säga belagd. Och så är det inte mer med den saken. Så det, det får ju liksom... Det blir, bara, det blir bara smetigare och kladdigare hela tiden när de försöker slingra sig. Och eh, det här är ju alltså svårt naturligtvis då när korruptionen är så institutionaliserad. Och, det här bygger mycket på att underrättelsetjänsterna hela tiden har funnits med i bilden. Och de här underrättstjänsterna, de har ju så att säga, varit korrumperade från start. Men eh, efterhand som åren har gått och speciellt i USA då som har varit den verkställande handen för den djupa staten globalt sett. Så har ju de här blivit rätt många till antalet då, typ en 17 stycken sådär liksom. Och... Eh, Ja, det var ju varit liksom försök från Nixon, Nixons sida med DEA då för att och komma till rätta med narkotikahanteringen. Det gick ju inte så bra då, då liksom och, och för då blev det Watergate då och och, Ja, och Gösta Bohman han sa ju som han sa då, det gick, tog vi häromdagen då, upp att han visste ju som partiledare om att ja, USA redan på 70-talet, 75 då visste han ju om att de kunde avlyssna allting och så vidare. Hur, de, hur han visste det, då var ju bussigt av dem att tala om det för honom. Liksom. Men hur som helst, och så. Nixon, han hade ju förmodligen, eller som Donald Trump så han, han kan möjligen ha varit skyldig. Men visst, så kan det ju varit. Det ska man ju inte förneka. Men samtidigt så, om man tittar på vad de här förloppen, hur de har, så att säga, Ja, Företätt sig så ja, ska man, får man nog hålla sig till Donald Trumps uttryck istället. Det kan möjligen ha varit så. Vi vet faktiskt inte det riktigt säkert med hänsyn taget till vad de här människorna håller på med nu till exempel. Ja det finns ju de, FBI och CIA de har ju gjort vad de har gjort och det är ju faktiskt klarlagt nu. De har manipulerat, förfalskat och ljugit så mycket det har gått för att gå mot Donald Trump. Ja kan det möjligen vara någon form av tradition eller en kultur i de här organisationerna? Hur som helst, det här visste man ju då från Djupa statens sida att det här skulle ju upptäckas förr eller senare och då skapar man ytterligare en underrättelsetjänst, så att säga, en NIA då, National Intelli Intelligence Agency och National Intelligence Agency. Den skulle minsann faktiskt, det var en från början då Naturligtvis, den skulle ju koordinera allting och så vidare men eftersom den skapades av fel människor med fel syfte så var det ju omvända. Det var ju en korruptionskoordinator, det vill säga. De här underrättelsetjänsterna skulle ju inte skvallra till varandra vad de höll på med för det går ju inte. Då kommer det här börja läcka som fan. alltså så det, det går inte alls. Alltså, utan, utan det ska vara vattentäta skott såklart. Ja, och måste det måste finnas en eller en koordinerande instans. För det så alltså, det var som en ko alltså, korruptionskoordinerande underrättelsetjänst från början. Nu har man faktiskt tillsatt någon som, är en gammal domare då och eh, åklagare har han varit också. Och han heter Ratcliffe, det är lite roligt därför att det är råttstupet då. Ja, Nora ska kanske ramla ut för det stupet kanske. Eller, eller i vårt fall ska lämlarna sluta springa ut över stupet vi alltså. Och eh, han kommer helt säkert, det här kommer nu bli en saneringsinstans istället. Och nu kommer det inte bli ett dugg roligt för underrättelsetjänsterna i den meningen för han har alltså så att säga, ett övergripande ansvar i de här frågorna då. Och eh, här satt då Clapper en gång i tiden, och Clapper som sagt var väl kanske inte det mest moraliska föredömet som man har sett inom underrättelsetjänstkollektivet vill jag påstå. Och Ratcliffe kommer ta dagar i det där, det är helt säkert faktiskt. Och eh, Ja, Linde där, det är ju naturligtvis en mycket, mycket, mycket... Ja, så att säga, det är ett tråkigt sätt att upptäcka på att... Det är ju uppenbart att hon vet det här, helt enkelt. Det är ju de, det är politikerna och tidningarna som har förmedlat bilden. Det är ju inte så att det har varit utländska journalister här och rapporterar hem i någon stor omfattning sådär. De rapporterar i princip vad vi är utsatta för, för rapportering här. Det är ju vad... vad, vad det händer då liksom. Det var, om man tittar då på Russia Today eller på vad man nu vill. så Och, och när folk tar upp de här nyheterna. Vad, det är ju liksom... De vet ju vad det här är för någonting. Och när den här korruptionsexperten från England då som talar om eh, Stockholmsbyråkrati. Då, då kan man väl, när han, när han börjar liksom säga att det här är 300 år gammalt och vi vet ju liksom att det är ju statsför... Ja, give or take. Det är ett par år då, då Men det är ju liksom, vad, det är ju svensk statsförvaltning det handlar om. Det är ju där de kommer från Stockholmsbyråkratin alltså. Och, och ja, vad fan ska man säga? Alltså hela världen vet vad Stockholmssyndrom är. Alla ekonomer så jag säger, som har läst internationell ekonomi veta vad, vad Stockholmsskolan är för någonting. Men det finns ingen planering bakom. det här De är helt oberoende av varandra och, och det är bara en slump att det har blivit så här allting. Men till och med de här mest lögnaktiga människorna som finns, våra politiker, fattar liksom att nu är klockan slagen. Och det här handlar om att vi, den här, vi måste liksom ta oss ur det här mindsetet, det är det. Vi måste liksom kliva framåt. Det är bara så det kan bli något bättre. Alltså, även om vi så gjorde ett bra system så är befolkningen alltså, intellektuellt bestyckad just nu på det, ett sätt som skulle göra liksom, det blir lika dåligt efter tre veckor igen. Så det duger inte liksom. Det är för dålig disposition helt enkelt psykologiskt. Så vi måste liksom utvecklas antingen vi vill eller inte. Och naturligtvis den här eh, coronan den är ju ursprungligen i vart fall skapad för att dölja då den här ekonomiska haveriet och det här är som jag har sagt några gånger faktiskt det här med skuldmättnaden är vad den är kort sagt. Och eh, det går liksom inte att göra någonting åt det, skulder är skulder. Det är, som jag har sagt rätt många gånger också nu det är ju det att jag de får väl gömma alla finansiella tillgångar i centralbankens balansräkningar då, då. Och då har man ju andra sidan lyckats med att förstatliga de här, alla de här grejerna. Så det är väl kanske. Ja, det får man väl se för vad det är då. För dem. Men de kan ju inte klaga de som får betalt då i alla fall. Så långt kan de ju i alla fall sträcka sig tror jag. Ja, sen att pengarna blir värdelösa det är ju som sagt. Det är vad det är det också. Och eh, det kommer nya sådana här utspel hela tiden och eh, när, när Donald Trump säger alltså att han ska eh, sig tillbaka från den Open Sky Street, alltså det, man har rätt att flyga och titta då, ja, i en viss mängd och en viss omfattning. Det är naturligtvis ett rent misstroende mot den egna verksamheten. Det är ju den han stänger ner. Först och främst. Det är därför att det ger inte tillräckligt mycket i förhållande till vad det kostar. Så är det också. Och eh, här förleden. i går eller förrgår, så höll han ett tal angående Michigan då och den här dammen som har brustit. Och det var väl som vi sa från början i den här frågan. När kom det upp att hur... Ja, den var väl i alla fall om den hade sprängts kanske eller om hur det nu var. Och det fanns väl inga, alltså att säga, om man inte misstänkte det så fanns det väl ingen anledning att säga det så att säga. Det, det skapar ju bo sämja liksom och det blir bara dåligt liksom. Vem har gjort det? Så här. Är det så att man säger som han gör då får man utgå ifrån att man har redan några som är misstänkta. De här dammarna det är alltså kraftförsörjningsinstanser. Man kan googla. Michigan, man kan googla Michigan, Eriksson man kan googla Michigan, ABB eller ABB Michigan eller Eriksson Michigan eller hur man nu vill liksom. det, är, alltså, det är bara att köra på. Och eh, samma sak med de här gruvvarianterna. Det är alltid samma jävla Atlas Copco och så vidare och så vidare. Och det här är bara som det hela tiden är. Och det är ingen slump. Och det är precis överallt och noga räknat så <kör> känns det väl som att han, han anser att det rör sig om 184 länder då, ungefär, skulle man väl kunna säga. Och, och naturligtvis så finns det ju ett antal sådana här, så här, vad man kan lägga en, de där 184 i för någonting och ja, det, det går att att säga att vrida ur olika informationsmängder, olika trovärdiga information. Men hur som helst så är ju ett avgjort, ett avgjort problem är ju i alla fall att har man kontroll över telekominfrastrukturen, då har man kontroll över landets nervsystem. Har man kontroll över eh, kraftförsörjningen så har man kontroll över blodbanorna och det är väl kanske nästan som man undrar om inte Hans jävla blodlinjer kommer in där i något sammanhang. Där. För att det är ju trots allt så att Henry Ford han satt ju fast med det här då att han håller på och försökt, eller så att säga, finansierat nazister och det var ju fler än han som var inblandad i det här. Det finns någonting som heter Boschaffären och det var ju så att då, då ägde ju då Investor och familjen Wallenberg på pappret så tyckte amerikanerna bara, och, men det här var nog mer komplicerat än så i, i bakgrunden eftersom man ägde faktiskt aktier i moderbolaget IG Farben redan från början. Så den amerikanska IG Farben var en del av det här också. Och sen var det i för sig en konflikt mellan den europeiska delen och den amerikanska delen angående Adolf Hitler och Nazityskland. Men säga, hela storprojektet från början det gick ut på att Adolf Hitler skulle invadera Ryssland. Så var det ju. Och det här har vi tagit upp ett otal gånger. Och att Haaretz blir upprörda nu, ja det kan man väl tänka sig för Israel, där är det som det är. Alltså, det, är det är inte så stabilt som man svimmar direkt. Och ja, det är klart han eh, tar upp de här blodslinjerna, det retar ju gallfeber på dem. Speciellt när det gäller Ford. Laura. Det är väl ingenting som de gillar sådär jättemycket. Men eh, ja, som sagt, det är vad det är och historien är precis vad den är också. Och eh, ja, eh, Palestina vill inte ta emot hjälp för, från eh, Förenade Arabemiraten och Förenade Arabemiraten har köpt Global Eye av Saab. Och Saab har funnits där nere länge och jag utgår ifrån att man inte säljer sån utrustning utan ja, tillbörlig utbildning och den har pågått ett bra tag vill jag påstå. Och eh, annars har inte de så stor användning för sina plan. Och, och De är ju rätt dyra liksom så man har nog tänkt på den detaljen också. Och eh, ja, de har väl flygit på då helt enkelt. Och sen är det väl inte så mycket mer med den saken. Och det har väl funnits operatörer med då också. Och det här handlar ju då om underrättelsetjänstverksamhet i vanlig ordning. Och för att komma tillbaka till den här underrättelsetjänstverksamheten nu i resonemanget så har ju då Michael Flynns advokat Sidney Powell skickat ett gratulationsbrev när en sån här appellationsdomstol har sagt till den här domaren Powell att nu får han ju jävla kamma sig alltså. Och försöka göra rätt för sig åtminstone i den meningen att han ska göra sitt jobb liksom. Är det så att justitiedepartementet har sagt att vi lägger ner vår talan helt enkelt. Som vi har, mot, vi har fört mot Michael Flynn, punkt slut. Då är det inte upp till honom att sitta där och bedöma. Han ska ju döma i ett mål alltså, rättssaken. Det här ska han döma. Han ska liksom inte tycka att han ska driva någon jävla åtal på nytt då. Eller i, i, självständigt. Alltså det går inte. Så att det fungerar det inte. Va? Men det är som sagt det är för att klargöra för den amerikanska befolkningen inte minst. Då, faktiskt även förmodligen för den svenska. Att det här är ju så att säga en, en maktdelningsprincip. Som man håller sig med i USA. Det är ganska så viktigt. Och vi har ingen sån här i Sverige. Och som den nationella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien säger, det handlar om det svenska rättssystemet. Och det är ganska så viktigt att komma ihåg här nu, för det är mycket i det här som kommer koppla tillbaka till de här så att säga, institutionaliserade korruptiva inslagen som vi har. Och det är ju liksom, det är hela vårt system. Vi är så stolta över den svenska byråkratin. Och men, jo, jo. Men omvärlden, de har faktiskt upptäckt det här. Och, och som jag sa förra gången, där att det var ju faktiskt rätt snällt sagt att säga att alla svenskar begriper det här. För det är nog inte riktigt hela bilden av verkligheten att det är så. Men vi måste få fler att begripa att det här är lite Och vi har inget val heller. För det här kommer inte att hålla. Det här kan inte fortsätta. Systemet är ju så mekaniskt trasigt som det är. Det är därför coronan är här. Därför att det här måste så här, döljas i det, så här, röken och speglarna som kommer kring det här. Och eh, Donald Trump säger att jag tänker inte stänga ner, eller vi tänker inte stänga ner USA om den tar fart igen. Nej, så är det ju. Det är liksom ingen idé med det. Och det här är ju någonting, det beror ju på att han vet ju vad det här är för någonting. Han känner igen det. Och dessutom, det här känner då Xi Jinping också till. Det här känner Vladimir Putin till också. Och den här teatern som de spelar upp, det är ju liksom bara för att kunna föra utvecklingen i en önskad riktning som inte gynnar den djupa staten. Det är så hela tiden. Det koordineras på det sättet. De känner till de här historierna. Det är ingen slump att Donald Trump står och talar om Henry Ford och blodslinjer, det är då Sputnik kommer och tar upp Henry Fords kopplingar till nazismen. Det är ju självklart, det är ju koordinerat så. Det är bara att titta mellan de här olika mediekanalerna som så att säga företräder den sida som är mot den djupa staten. Det är jättelätt, det kan ingen missa faktiskt. Och eh, vi kan väl eh, nästan säga som så att när det gäller så säga, censuren och eh, det som har förevarit i Sverige så Ja, det är ju liksom ingen nyhet. Vi hade ju någonting som hette Statens informationsstyrelse då i Sverige. Som pysslade med ren censur öppet alltså. Alla visste vad det var då. Och man kallade ju naturligtvis det för Statens desinformationsstyrelse i folkmun. Så var det ju och man förstod mycket väl vad den där var till för. Den var ju inte för att hålla befolkningen upplyst och medveten. Det är jag var liksom helt ja, givet redan då. Och eh, idag är det inte riktigt lika givet för nu tar folk alltså... Jag menar de vet att de här tidningarna är privatägda. Och är de privatägda så har de liksom vinstmaximeringsintresset som liksom det primära. Det är bara så. Annars finns de inte kvar. Liksom. Det är liksom ingen välgörenhetsinstans det där inte. Det finns ett ägardirektiv, punkt slut. Så är det med den saken. Och Donald Trump tänker inte pyssla med några ja, elektroniska omröstningar. Den risken är för stor. Det finns ett telekominfrastrukturnät och ja, det vet man inte helt enkelt. Den som kontrollerar transmissionen i det, alltså överföringen och så vidare. Den har ett rätt stort inflytande på de signaler som rör sig där i helt enkelt. Så är det bara. Och det är som det är med den saken. Och eh, Vi får nog ta och eh, tänka, det är Kristi himmelsfärd och allting, eller vad det igår? Så ja, vi får väl tänka lite på det här med heliga trefaldigheten och våra olika Stockholmsfenomen. Och om inte vi kanske borde försöka ta ett lite större ansvar än vad vi försöker göra idag. Jag tror vi skulle tjäna väldigt mycket på det. Och... Eh, vi har informationen. Det är bara att hänga med. Det är bara att stödja på Patreon och Swish. Det är bara att hänga med på karlnorberg.se på Alantirbloggen och det är naturligtvis viktigt att följa Youtube kanalen och be sina vänner och bekanta prenumerera på de här, på den kanalen och följa de här klippen så kommer vi naturligtvis fram mycket snabbare. Och med det så får vi önska en trevlig helg.